första dramaproduktion. Jag heter Kenneth Bodin och är vikarierande, eller vikarie, rättare sagt, för Åsa Julander. Och det ni kommer att få se ikväll är föreställningen Kenta Åmans Lonely Dreams. Och innan vi sätter igång så tar vi lite sådana här praktiska säkerhetsdetaljer. Stänger av mobiltelefonen. Om vi nu har mobiltelefon. Och sedan är det nödutgångar finns där och där. Kära, hur är vi nu? Vad säger kapten? Vad säger du själv? Ja, vi kan dra till 300-talet. Nej. Det är så jävla packar. Jag tror inte vi kommer in någonstans. Jo då, vi fixar ju på något sätt. Kallt det blev. Ja, det är ingen vanlig luft här precis. Hela kroppen. Om man säger så. Nej, nu kör vi taktiskt undermark. Kapten går i spetsen och snackar in så att utkastaren för lite under var efter eftertroppen Kenta i år, så det är en två törstiga råttor med vena på honom. Och kvällen är jag räddad. Jag tror vi har fått värmepåsen. Värmepåsen? Ja, sånt man får vid majbrasen. Majbrasen? Ja, så... Ja, det är så här. Först står vi en brasa då, va? Och då liksom kroppen upphettad, va? Och sen går från brasan så blir liksom kroppen avkyld, va? Det är som ett orsak. Kroppen hinner liksom inte ställa om sig. Men är detta värmeplatsen? Herr Kenneth, nu tafsar min dam. Jag är ute med dig på duell i gryningen. Fast det är nog inte värmeplatsen. Det är väl sällsynt man får sånt. Herr Kenneth, vapnet är fastställt. Det blir grekisk rom eller grillkorv i fristil. Fixa två korvar med bröd så vi kan hit. Okej. Okay. Oj, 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 vad kan det vara skärten? Känns det som att den slutar, ska jag röma åt dig? Varför? Jo, min äldre inbyggda värmeslinga i händerna. Tja! Åh! Han är gullig på något sätt. Vem? Kenta. Är du tänd på honom? Han kan vara gullig för dig. Vet du vad jag gjorde på jobbet morse? Mm. Körde sönder en truck. Rätt i en vägg bara. Han petar in backen och misstag. Det är synd om honom. Men om han är så jävla gullig vet jag inte. Larvar dig. Varsågod. Har du skaffat hund, Kenta? Nej, han bara hängde efter. Du skyller mig sånt att spela. Ja, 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 visst. Ja, visst är det så. Kenneth. Han lever för korv, kvinnor. På snabba trycka. Vill du bara testa hur mycket den tål? Det här ligger. Nej, det är nog slutkött för din ner, Kenta. Du ska ju inte vara som jag ser dig. Hon skrek, Åman är slut. Åman har ingen framtid när han skärker ut drivmarknaden. Ja, jag har faktiskt inte tänkt att köra någon gaffet upp någon fläskfabrik i hela mitt liv. Vad hade du tänkt göra? Jag vet inte, ta ett sabbatsår. Ut och se mig om. Säljer en Jaguar och köper en kopp och det. Det var kul ändå, va? Jag menar, och så var jämnt lika sprit. Det var kul ändå utan det, va? Hur skulle du klara utan en vinare på lördagsspelarna? Ja, det går, jag lovar det. Fick man massa talande hundar och sånt. Jaha, ja, då får vi Malin och stick ensam till stan då. Ja, gör det. Okej. Säkert du inte ska med?
Nej, det är bra för mig själv. Så du mår dåligt? Jag har blivit lite mycket på senaste. Du vet, nu stannar du. Kom nu! Stick! Jag menar... jag klarar mig att... Kom nu då! Hejdå! Ja, tillåt mig presentera mig. Mefistofeles, även kallad Djävulen. En gång fruktad och hatad, numera avskaffad och glömd. God kväll. En talande hund. Skitkul. Jobbar du i Folkpark också, eller? Nej, jag såg Djävulen och jag har ett erbjudande. Vadå, jag ska hjälpa tillbaka till sjukhuset där? Det är ganska ansvarslöst att skriva ut sådana som du. Du säger att jag är din vän, Carlott. Jag vill hjälpa dig. Ja, jag tror det är något på Djävulen. Det ser ganska äkta ut. Ja, precis. Vad vill du med? Ja, allt jag vill är att få bli din ödmjuka kärlek och uppfylla alla dina önskningar. Ja, tack, men det har jag läst om. Och sen jag dör så ska jag bli din eviga kärlek för evigt. Nej, tack. Nej! Alltså, allt jag vill är att få studera vad som plågar och förtrycker den människa som du gör idag. Nej, jag skulle fan inget i. Titta här. Här har ett kontrakt där det står att du inte ska behöva göra för dig själv önska dig döden. Så du menar så att jag kan få önska mig vad jag vill och inte behöva dö för att jag önskar mig det? Ja, precis. Sådant erbjudande får du inte varje dag. Nej, nu jag måste faktiskt få tänka. För länge bara. Jag måste gå. Men du, vänta lite. Alltså du menar alltså att jag kan få vad jag vill, jag ska vara exakt vad jag vill och inte behöver dö för att jag önskar mig detta? Precis. Ja, okej okay då. Ja. Mycket bra min herre. Så, från mig är din ödmjuka tjänare. Så, vad blir min herres första önskning? Ja... Jag är ganska törstig. Törstig? Varför inte? Det är absolut jag. Så vad blir min herres nästa önskning? Ja, jag skulle vilja bli... Ska bli lycklig. Min herre ska bli lycklig. Men före detta så behöver jag tyvärr tre droppar av min herres blod. Ja, det är en ren formalitet, men en nödvändig sådan. Du, jag tror faktiskt det räcker för då, va? Kan vi fortsätta med imorgon? Fast fram. Tre droppar sån. Bara tre droppar, men snor dig på innan morgonen gryr. Ja, okej då. Bara tre. Aj! Tjänst. Ah, jag tar mig presentera min herre, Kenneth Åhman. Hej! Är det en lyckas för er? Han har fått jula. Du, jag tycker om dig. Om du är riktigt snäll kan du få se när jag kissar. Madame måste göra mycket mer än så för min herre. Glöm inte att det var med hans blod som vi fick fram, madame. Ja, du menar... Jag ska göra kvar av dig. Nej, inget personligt, madame, men jag tror min herre föreställer sig lyckan... Lite annorlunda. Ja, vad lyckas du om jag får fråga? Ja, inte vet jag. Lyssna på mig nu, lilla vänner. Jag är lite fel. Mm. Önskar du någonting? Men såg du på innan morgonen grillar. Vad brukar folk önska så? Det är så olika. Lyxvillor i Frankrike. Alla vet på tipset. Att vara med i TV ganska populärt just nu. Och daghemsplatser. Då skulle jag vilja bli rockstjärna. Finns det inga originella drömmar bland ungdomarna för tiden? Ja,
Vill vara hård, brutal och skitig! Det är trevligt att städa utan klipp och spritplummet. Mm. Nej, jag trivs bra med mig själv. Är du verkligen nöjd med dig själv? Ja. Lite nya kläder, det är ju inte skadligt. Visst. Mullig mutta! Ja. Annars då, din jävla hagga? Knallar och går. Ljudigt av. Det är väl jämna plågor. Jag har hört att allt inte är som du ska när jag ser. Tala inte om eländet. Nej, helvete, du ska inte skrämma någon längre. Så sent som igår så hade vi ner en kille som frågade var man köpte biljetter till Liseberg. Nej, helvete, du ska inte skrämma någon längre. Där nere sitter bara gamla mossiga gamljärnar och styr och ställer. Men grabben här ska fixa min karriär. Hur då? Ja, de har annonserat ut en tjänst som första överstöplågare nere i helvetet. Grabben ska se till att jobbet blir mitt. Jag ska nölla tönten här, eller vad inte ska jag? Genom att ha tillfälle all hans önskning. Hur ska jag annars kunna veta vad som tillhörs här än? Om jag inte vet vad som frågar jag om. Ja. Ja, vad tycks? Kläderna, oj, kläderna gör mannen. Ja. Kolla med pistol. Ja. Lycka till, Kenneth Åhman! Alltså, kommer det inte snart kommer jag ådra med en präktig förkylning. Hon kommer, hon går hit varje morgon med sin lilla hund. Ja, men jag fryser om tårna. Sessa, kom nu! Ja, så vad väntar du på? Kissa då. Men gå fram och säg någonting åt henne idag. Så vadå? Ja, men det vet väl inte. Jag säger något. Säger något rart som du tycker om. Så vadå? Nej, säg något som får jag slicka dig i natt? Jag har en tunga som är kall. Men du kan bärs. Hon skulle direkt prata till. Ja, ta då min vän. Att jag har sett skadningen. Jag är min herre då. Du, min kär från Malin är faktiskt. Oh, så ni är kär i alla fall. På käften! Du, hon är faktiskt min bästa väns flickvän. Jag vill bara snacka lite med henne. Man gör inte så. Kärlek känner inga monopol, Kenneth. Jag vet inte ens vad jag ska gå fram och säga till henne. Ta den här pinnen och släng bort den till hunden. Då ska jag visa dig ett och annat. Nej, sitta! Tjena! Hej! Alltså, du är ute och svänger dina lurviga... Jag menar, du är ute och går med din hund. Är det din hund i alla fall? Ja, jag tog gärna honom. Han hade ingen ägare, du vet. Vad roligt de verkar ha. Om man ändå vore hund. Ska vi också springa runt och nojsa sådär? Nojsa? Ja, som vårt hund alltså. Ja, det är viktigt att man håller igång. Alltså. Jag måste nog gå nu. Vad ska du ha kläder? Jag tänkte, vi skulle kunna gå ut, du och jag. Ja, så det var jag och Jocke. Jag menar, ja, Jocke, du och jag. Ja, jag kunde ju ta med min hund. Ha! Så blev vi jävla bra. Fast om du vill ha med din så blir det ojämna. Ja, vi kussar. Du och Jocke går ut och stannar hemma. Vad kul! Jag vill nog behöva snacka med varandra. Ja, men det viktigaste är att man snackar med varandra. Oj! Hallå! Nej, Bull! Ge mig en minut till! Nej, Bull! Kom in! Jag ber om ursäkt, jag vet inte vad som tog i. Och din lilla hund där. Jag vet inte alls vad som drog i. Hej då. Kenneth. Tjejer är bara kvinnliga och brottar. Man vet ju aldrig hur man ska fixa dem. En metodfråga, kära vän. Så, vad ska vi göra nu då? Min herr kanske vill resa, komma bort. Nej, vi ska till jobbet. Till vad? Till jobbet. Då
ska jag visa den riktiga Kenneth Åhman är. Jag ska sticka härifrån för gott. Kom igen. Jag är faktiskt väldigt intresserad av fåglar. Jag läste idag om den här afrikanska rödnånting, vad den heter, hotas utrotning. Jag berättade för dig om den amerikanska rödhakesångaren i förra veckan. Och de märkte inte särskilt intresse hos dig. Men okej, okay. Kan du berätta om djupsparven till exempel, som blir allt mindre förekommande i det svenska landskapet? Vad tänker du göra åt det? Tänker du acceptera hur människan får fram på det här klotet, va? Jag kan för fan inte ta ansvar för hela universum heller. Nej, men det jag frågar dig om, Jocke, är vad du gör av ditt liv. Det är den stora frågan. Jocke. Ska ha fest? En fest, men det blir... Ja, det finns inte plats för mig nu, Jocke. Jag menar, livet är ju kort. Ja, ta en pappmugg och smaka på vattnet där i vattenkranen. Ja, och du, smaka försiktigt då. Jobba som. Spänn av lite. Jag tänkte att vi skulle ha lite fest för en gångs skull.
Här går du runt och blandar köttfärs och styckar korvar på en jävla Margareta, va? Så Frida, du som är gammal vis. Är detta livets mening, va? Jag är glad att du tar upp den viktiga frågan. Enligt Karl Marx teorier är grunden för all mänsklig lycka arbete. Men vi styrs ju fortfarande av det kapitalistiska förtrycket och... Ursäkta att jag är sen. Är du med? Varför är det blommor i mitt skåp? Och vad är du för en jävel då? Jag är den nye truckföraren. Ja, ibland är de snabba på anställningskontoret. Ja. Och inte Frida. Tjena. Hör upp allihopa, vi har fått en ny kamrat till oss här som ska bli så hjärtligt välkommen. Ja, tjena, Jocke heter jag. Det finns något annars. Jag sa du är invandrare. Yes. Välkommen till Sverige. Jag heter Malin. Du talar väldigt bra svenska. Ja, Grekland är ett vackert land och så har du så härlig musik också. Ja, men den ser inte sorba för oss. Arbetsuppgifterna och placera någon på något nytt jobb. Ska ta upp det där i facket. Jo, det är lugnt. Jag menar, Kenneth Åhman var ju resurser. Ja, det låter bra. Kom igen nu, Kenneth. Nej, du bestämmer inte heller. Va? Är du uppköpt? Är du din lilla prova, va? Är du det? Va? Är du det? Ha? Hur känns det, va? Det är stelt, va? Ja, ja. Jag måste sticka nu. Tack för att du ställde upp allihopa. Ska jag aldrig glömma. Och ja, känn efter i byggcyklarna. Vad är det här? Ja, det är lugnt. Det är rena pengar. Vi ska inte ha dem här. Nej, stopp. Ta tillbaka dem här. Ja, men, det är lugnt, Jocke. Jag menar allvar. Det håller åt. Ska jag behöva trycka dem i halsen på dig eller? Jag vill inte ha rena pengar. Hur är det, Johansson? Kan vi hjälpa dig? Ska jag ringa en blå? Tittar du vad jag ställt till med? Kom här, spela kung! Den där jävla idioter! Är det så ni vill ha det, va? Ni vill inte ha någon frihet? Ni vill jobba åt den där jävla Johansson, va? Men stanna då, skit väl er! Kom lite då! Yes, jag är egentligen fri! Ja, och arbetslös! Ska vi förbereda kvällen festgång nu kanske? Vilken festgång? Så, då blir min herre vill träffa en viss ung dam. Ja, jag kan först vilja tjacka upp en på lite tid. Oj, en blå Volvo, perfekt. Va? Ja, en unge vän hade tänkt köpa sig en bil. Ja, vilken prisklass. Spelar ingen roll. Ta fram det bästa du har, va? Jag har resurser. Äntligen, sänk med, du är kluven, eller hur? Du har klubbat skuggit på dig. Det är förlängligt, lite missförstånd där. Vi ska alltså köpa en bil. Ja. Ursäkta mig, var det du eller han som skulle vara bil? Ja, det var det jag trodde. Kan du ta sticket till skroten? Kan jag plocka sär dig för hundigt? Jag tänker ner här. Ska du åka lite här? Alltså, jag vill köpa en bil. Exakt. Verkligen, har du frågan vilken bil? Ja, jag tror min unge vän skulle vilja ha något mer distingerat kanske.
En äkta amerikan eller? Ja, eller något mer distingerat. Vad var du hette nu? Kenneth. Lyssna på mig, Kenneth. Det är ingen tillfällighet. Du vinner av Kenneth. Du tror inte svarta slump. Men Kenneth är inne i självkänsla. Självrespekt. En självfeeling egentligen. Ja, du, en Kenneth kommer inte fel. Elvis Presley, han samlar på att skära Kenneth. Varför? Smärtsam barn som... Nu är inte vi här för att diskutera Elvis Presleys potträd. Vi ska köpa en bil. Ja, just det. Kenneth, vad tror du Marcus Wallenberg köpt bil? Kör en Rolls. Nej. En Saab med privatchaufför. En Saab med privatchaufför. Okej, okay, nu tänker du efter riktigt noga. Jag vet att du kan. En Saab med privatchaufför eller en Kenneth. Tänk efter noga. Ditt svar ser vi om du vill. Jag vet. Du känner ångest. Bad vibrations. Vad är det här för dumheter? Är det bilpsykologi? Vad tänker du om du ser en snubbe kommer att köra med en lång skeva med fyra strålkastare? Tänker du, vilken lycklig kille? Nej, tänker du inte. Tänker, kommer den skattesmitaren med potensproblem? Tänker du en liten, liten gul Volkswagen Cabriolet? Tänker du, här kommer en kille som är smart och ger sin bil det där lilla extra. Han behöver inte kompenseras helt enkelt. Men okej, vad får förstå förbi? Ja, jag vet inte om jag ska börja. Börja från scratch. Din bilförsäljare, lyssna Kenneth. Nöjd att köpa den, glad att köpa den. Spika. Ja, okej. Okay. Ja, det är en vanlig kille. Ja, vanlig. Så jag jobbar på Margretas. Greta. Ja, det är det. Håller korv och köttfärs och grejer. Ja. Ja, min bästa kompis tjej och vansinnigt kär i. Kär? Kär i extrakt också? Men jag tror hon hatar mig. Hata är med starkt ord. Nej, jag är rik. Rik? Jag är miljonär alltså. Jag är odödlig. Vad härlig. Jag fattar dörr av. Ja, härlig. Alltså var den här gången då på världarvalet. Visst du? Ja, det var fruktansvärt. Jag trodde jag skulle drunkna där det var. Kenneth. Det var hemskt alltså. Ja. Kan du höra mig, Kenneth? Ja, jag hör dig. Jag går vidare då, Kenneth. Nej, hjälp alltså, jag håller på att drunka. Kom igen, Kenneth! Kom igen, Kenneth! Kom igen, Kenneth! Hjälp! Jag drunkar! Hjälp! Pappa är här! Pappa är här! Pappa är här, Kenneth! Pappa lyssnar! Så, Kenneth, sitta upp! Jag har bilen för dig, Kenneth! Du ska ha en Volvo. Ja. En Volvo? Det är det knappast en bil för rika, odödliga snubbar, va? Jag tror du. Smärts... svårare pubertetskris, eller? Smärtsamt barndomsminne? Akne, handsvett? Och får man smärta med sömnen, eller? Måste kompenseras, eller hur? Nu, jag tror faktiskt inte jag har någon bil här längre. Ja, det jag tror du. Och dessutom snackar så mycket på det här stället. Tydligt en neurotisk reaktion. Ställ upp sanningen, backar den nu. Ja. Hur många bilar har ni sålt på de här metoderna egentligen? Ingen, så far. Vet, det här landet är inte mogen på våra metoder än. Men folk kör med taskiga däck om sliran inverkar, så att säga. Och då får man ju ta den moderna psykologin till hjälp, eller hur? Igen! Igen, alltså! God kväll. Ja, god kväll. Får du lov att vara en titt på menyn? Våra regler så måste man faktiskt äta något. Då lämnas vi den något och lämnas i fred. Får vi ett bra tag då? Ja, om det är mig. Ja, om människor överhuvudtaget. Det är man Jocke till exempel. Ja, just det. Då har du lätt. Varför ska vi snacka om Jocke för? Ja, det Malin. Skål! Ja, berätta något som jag vill ha. Tack! Tack för det mycket! Vet du, du är så ärlig Malin. Du är så... Vad skrattar du åt? Söt, kan man. Nej, skotta! Tjena greken, jag blir som King Kong här. Släpp in oss, han är med oss va? Full? Jag? Nej, jag
bara lyft några pilsen och all ensamhet. Men låt inte mig störa. Fortsätt prata när ni pratar om bara. Ja, ta lite vi, Jocke. Oj, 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 lyxigt värre. Ja, hur mår livet på Margretas då? Margreta är död. Har du inte hört det? Food Invest. Jag är chockad bara, men jag hade vetat så... Nej, det var lika bra. Hade vi inte blivit uppköpt av oss utan jobb idag? Men jag har fått nölla skinner istället. Ja, och så tjänar vi mer också. 6,50 mer i timmen. Ja, den maskinen är livsfarlig. Då kommer det massor när jag drar ju okej. Jag får ju se upp för fan. Nej, nu ska vi inte bråka. Ja, kom igen nu, du skålar det. Skål för Food Invest, va? Nej, det här priset kan vi inte dricka. Kom nästan. En dubbel whisky utan is. Har du köpt krogen eller? Ja, här blir jag stil. Jag måste ju gå vägen mot lyckan, du vet. Ja, jag får ändå till det sämre svamptipset. Lägg av med den här stilen. Ska du inte vara så bitter, Jocke? Jag menar, det finns säkert en väg för dig med. Jag menar, 6,50 med i timmen. Ja, men det tycker jag är ovärd. Du är så jävla fin kille, Jocke. En gång jag polade, du och jag. Ja, Malin, du ska vara glad att du har en sån fin kille som Jocke. Nej. Kom nästa, får betala. Ja. Det här då. Det gör du så fan hemma. Va? Ska jag resta 500 spänn för den skvätten? Här har du 200, det är jämnt. Kom Malin, det går, jag trivs inte här. Det går inte här ifrån med dig. Kom då för fan, är du bara fina du anar eller? Jag går här ifrån med hur jag vill. Jävla svin, jag ska inte göra mass! Jag får på dig! Fan, hon har sätta kavajer va? Nej! Vi klagar, men vi kan inte ha sådana gäster. Men håller du på mitten för? Men han är illa. Nej, det är lugnt. Jag tror att han och jag var vänner då. Kanske du borde ringa ambulans? Ja, du kommer få världens bästa dig. Rulla fram bilen! Doppa av i den! Jag hade vetat. Det är okej. Vetat, jag hatar våld. Jag vill ju inte... Jag hatar våld överhuvudtaget. Jag vill ju inte såna som är mindre än sig själv, vet. Vet du vad? Du hörde, Malin. Som djupa brunnar, eller? Ah, jag ska välja mot dig. Jag vill tänka dig. Jag vill ha dig. Så det är min. Ingen annan. Ja, vad är det här? Vi får gå dit. Kom, prinsessa. Jaså? Den här är redan tröttan på Malin. Väktar säger ingenting för mig. Och dessutom vill jag vara fri. Fri utan krav, du vet. Och sluta upp med det här härliga snacket här. Jaså, får jag säga du? Ja. Hörru du, Kenna, jag förstår mig inte riktigt på dig. Ja, du hade ju, förlåt uttrycket, halva inne. Ja, men det känns liksom bara inte schysst, eller? Vad är det då? Du gick miste om ett skjut. Det är som är hela grejen. Jag är besviken på dig, Kenta. Du infriar inte mina förväntningar. Du trodde alltså att något kunde det, va? Men du hade velat det. Men du, vilka utmaning ska jag visa? Så du henne där? Va, hon duger. Vem var det då? Vadå, hon hade sin chans. Jaha, så ni killar sökte min silvje, va? Ja, men med den lila klänningen. Ja. Upptagen. Ja, 10:00 nästa fredag, 10:45 till 11:00. Min unge vän kan inte vänta så länge. Ja, inte ni heller. Vilket så. Gör undantag? Köttpriserna har stigit. Ja. Men de tar jag hand om, eller hur? Då, Kenneth. Man måste ju kunna improvisera lite, eller hur? Kenneth? Bibi, du har en kund. Är du haft en grej? Ja, jag kommer snart. Ja, nu ursäkta, jag var där på stan. Det är banken faktiskt. Så det grip, stick så.
hängde gummihandska. Ja, det har jag varit. Då ses vi så. Hej då, Bibi! Hallå, baby! Har du någonting emot att röka? Nej, va? Vill du ha? Du är inget starkare så, va? Jag menar, heroin, kokain, LSD, ecstasy. Du kan ta vad som helst. Du kan få dela med prinsesstårtorna med en... Drömmer, eller hörde jag det? Du drömmer! Det brukar kännas skönt att fisa någonting för. Ja, jag tål inte precis stort. Inte är det heller. Så fort han får supa en nyuppskuren tårta kommer man bara tänka på raskorna på Långholmen. Men bygg dig tårtan. Okay. Herre, vad de där råttflikerna är. Nej, jag menar. Den där jättetrevliga unga Karl och sånt. Ja, vi ska flytta härifrån snart. Köp ett radhus. I Partille kanske. Om han inte åker in till sommar förstås här. Han tror alltid att han ska klara sig. Men jag ser i hans ansikte att allt kommer gå åt helvete. Nå. Hur vill du ha det? Franskt? Spanskt? Eller bara vanligt sommar? Franskt? Spanskt? Ja du. Vad föreslår du? Hunden bestämmer. Alltså? Ja, du har inte hört den där norska varianten, va? Det är väl inga konstigheter för det ska vi äta upp. Oh, nej, nej, nej. Fan, du sätter upp, ja. Nej, utan jag går till så här, va? Hon ska sitta där borta då, va? Och så sitter han här. Och så typ kan man kyssa den om man känner sig för det. Ska man ha kläderna på sig? Ja, just det. Det är det som är hela grejen, va? Man ska ha kläderna på sig. Är något fel på mig? Nej, nej, absolut inte. Det är fel på mig. Jag förstår då att du blir med. Nej. Ja, varför kommer du inte? Du förstår inte. Jag är sjuk. Här inne. Då får du gå till en psykdoktor. Nej. Du förstår absolut inte. Jag är ensam. Jag håller på att få frysa. Titta på mina händer. Du ska hålla i dem. Jag har betalt dig. Du ska vara ung mot mig. Nej, inte under den. Vad kostar de där ögonen? De är inte för svart. Jaså. Och min herre inte fått full valuta för pengarna. Det var väl lilla. Och väl, jag tar vid när du slutar då. Hela repertoaren blir sin nu. Jag saknar jobb,
misshandlat dig? Ja, men det var en del pengar. Bibi, nu har du skulle klara sig över helgen, Bibi. Jag fattar inte. Ska jag vara i det här livet för att lyckas? Vad tror du gärna börja vända här? Nej, du ska inte grubbla så mycket, Kenneth. Du har ju mig! Vet du vad, jag är bara faktiskt tröttna på dig. Det är för jävla svart bok det du går runt och skriver. Ja, jag för dagbok funderar faktiskt på att utbilda memoarer så småningom. Tack, men jag har faktiskt ingen lust att ha med dina memoarer. Stick, jag ska hem. Alltså, och i hela veckan ska jag lita på mina egna krafter. Till fläskfabriken. Oturen väljer framme. Ah, livet är som en enda stor korvfabrik. Där somliga sliter arslet av sig för 6,50 mer i timmen. Medan andra... Det här ska du få ångra! Jag är helt oskyldig. Han var min bästa vän. Jag var inte ens där. Skulle du kunna ha gjort? Jag är helt jävla värdelös. Jag duger inte till något. Man sticker till jobbet. Fixar lite fest. Blir fyra dem. Från Johansson med ögat. Ja, man försöker rimpa på en brud. Man bjuder flott. Då sticker hon. Varför? Hur ska man vara i det här livet och vara lycklig? Du ska inte grubbla så mycket, Kenneth. Du får ta för dig mera livet istället. Njut! Om du trampar dem på tårna, en sen. Trampa på dem bara! Du får gå med din väg mot lyckan. Nej, någonstans gick det snett. Men var? Jag försöker tänka efter, men... Det känns som att jag står och sprutar in tryckluft i huvudet på mig. Tryckluft? Att jag inte tänkte på det? Du är ett geni! Nej, jag måste träffa Mali. Går det för sig? Ja visst, det är din dröm, men jag varnar dig. Hon kanske sover. Det skulle vara som helst att träffa henne. Malin, vakna. Det är jag. Kenta. Klockan? Alldeles för mycket. Jag vet, men jag känner att jag behöver prata med någon. Nu vill jag prata med dig. Jag sover faktiskt. Drömmer du också? Mm. Vi möts i våra drömmar. Vilket sammanträffa. Kom. Vet du, egentligen vill jag bara... Ligga nu och sova. Sova utan drömmar. Mm, gör det andra sen i morgon. Jag ska kunna säga att jag älskar det, men... Det kan jag inte. Försök. I love you! Det blir bara love you. Hallå, jag skallar nämligen tom. Du vet, de kör med tryckluft. Får din väst mot Greta och de där jävla talande hundarna. De får spärra dig med på psyket för jag klarar inte av det. Men de har ju tagit min frihet. Överallt finns människor, de har snott frihet. Vad ska jag göra då? Det finns bara en Kenneth Åhman. Inte snabbt, det finns tusentals miljoner Kenneth Åhman. Men gå till dem då, låt mig sova i fred. Jag älskar ju dig. Jag vill att du ska vakna. Ja, det är för sent. Jag skriver kontrakt med den där talande hunden. Nu kontraktet då, Kenneth. Står där mitt i skiten och känner sig ensam i hela världen. Jag lovar dig, överallt finns människor, precis som du och jag, som drömmer om hur de vet jag skulle välja dig på någon dag. Jag tycker vi sover nu. Det är så sent. Ja, så är min herre lycklig nu då? Nej, det finns ingen lycka. Ja, så, ingen lycka. Vad ska man då leva för? Ja, jag vet inte.
för andra människor och andra människors lycka. Ja, miss. Måste tänka mer på dig själv. Du är för god för denna värld helt enkelt. Ja, det kanske är. Har nog rätt det. Det är ganska jobbigt att slita för andras lycka. Du ser roligt ut. Har du inte fått allt önskat dig? Jo. Ja, nu är det väl lycklig i alla fall. Så vad blir min herres nästa önskan? Döden. Sen är den gamla vanliga Kenneth igen. Hård som alltid. Hallå du. Flyg 209. Jag har redan checkat in. Har du något hemma gors? Nej. Vad är det någonstans? Happy Joe's Ball. 46 Street, New York. Happy Joe. Han ser inte särskilt happy ut. Joe. Good evening, Mr. Big. Nej, men se på fan är inte vi stå. Hallå du. Får man bjuda på något? Ja tack, kan jag behöva. Hur går det med frågan då? Ja, det går framåt. Någon ny idé? Faktiskt. What's your name, Sonny? Kenneth Åman. Genie Dolman? Kenneth Åman. Jag från Sweden. Ah, Sweden. Björn Borg, Skål. Tack så mycket. Ah, Sweden. Var är jag någonstans? Where am I? 42nd Street, at the end of the road. If you know what I mean? Now, just wait here and I'll be back soon. Alltså, jag har en vision om ett tydligt helvete där mina klienter svävar fritt i ett innehållslöst tomrum med hjälp av insprutad tryckluft. Och det enda de vill är att komma därifrån att få dö. Men det kan de inte. För de är ju redan döda. Levande döda. Det skålar vi för. Jag vill gå nu. Jag har sett nog. Ja, I think it's time for our friend to leave. Oh, I hate to do this, but you're a loser, Kenneth Roman. Kul att ni håller på, killar, men det finns ju inte. Det är faktiskt bara jag som drömmer det. Please, Joe. Give me a break. Just another chance. It's too late. Sorry, boy. Vad är din lie då? Where's your... Well, we don't use the skitches anymore. Too old fashion. We just get up that floor, we hold hands, I count to three, and off we go. Just like... Just like that? Kanske man ska hälsa sista hälsning då? Go ahead. Förlåt, men... Mina drömmar höll inte. Jag gjorde så gott jag kunde, men... Det gick bara inte. Men jag tror det finns andra människor. Människor med andra drömmar. Som inte är lika ensamma som mina lonely dreams. Ja, det måste ja tack. Det räcker, Kenneth. Vi syns ner på avdelningen. Ja, men tänk om jag har kommit himlen då. Skulle inte tro det med dina minuter. Jo. Oh, wait. Get over here, Sonny. Now we count to three. And then you die. One. Two. Nej, jag vill inte. Jag vill bryta kontaktet. Ja, ni vet både du och jag att det är omöjligt. Vi står här. Baksidan, paragraf 18, andra stycket, tredje kapitlet. Ja, men du, det skiter. Jag har lagen på min sida. Ja, men du, det bryr jag mig verkligen om. Du är himlen!
Du vet drömma nu för tiden. Du ser frusen ut, flytta med på en gap. Nej, jag ska träffa Malin. Så, det är din tjej. Nej. Jag ska alltid på henne. Ja. Lycka till, min herre. Va? Lycka till. Ja, det var den tror jag för dig. Så. Nu kan vi gå hem. Där var det bra, hej!